Innan jag börjar videon så måste jag säga att min telefon fick slut på minne. Så slutet av matchen är inte filmad i en bra kvalitet och jag lyckades faktiskt spara en Periscope-sändning som jag gjorde under slutsignalen. Så att om ni vill följa med på Periscope så finns det en länk i beskrivningen. Men där är vloggen från derbyt mellan Hammarby och Djurgården och jag hoppas att det lilla jag har kommer att underhålla er. Så, hope you enjoy. Hej allihopa, hur är läget? Jag står och filmar när jag går ner för mina trappor. Varför? Men jag ska köra en vlogg nu och det här kommer inte vara vilken vlogg som helst utan idag så är det derby. Hammarby mot Djurgården. Djurgården är dock hemma men fortfarande på Tele2 Arena. Jag kommer vlogga, jag kommer filma så mycket som jag kan. Ska möta upp min kompis nu och vi ska veva de grönvita flaggorna och visa vem fan det är som äger Söder. Så följ med på resan, kom igen Hammarby. Det kommer vara piss mycket folk så jag tror nog inte att jag kommer ha tillfälle att berätta för er vad jag tror om matchen. Men jag tror att det antingen kommer bli lika eller så kommer Hammarby vinna. Men jag måste gå med hjärtat och jag vill att Hammarby ska vinna helt enkelt. Så vi får se hur det blir. Skulle vara för att trycka din före på Gröna strand. Var det fan inte? Fan vad underbart. Matchen ska börja! Vad tror du? Nej, jag är fan. Du bara nej. Som vanligt när vi tar ledningen så måste vi tappa den också. 1-1 Djurgården, snyggt frispel, snygg hörna. Vi blir rejält bakåtryckta efter målet som vi gjorde där. Så det gäller bara att vi trycker framåt nu och fixar 2-1 målet nu här. Den här matchen kan gå hur som helst. Så får vi 2-1! 2-1, nu jävlar kör vi alltså! Fy fan! 40 minuten! Fan vad underbart nu! Djurgården kunde ha gjort 2-1. Vi gjorde 2-1! Kom igen nu då! Alltid för Hammarby! På norra läktaren brann det! Där var det alltid en fest! Djurgården läktaren! Halvtid är det! 2-1 till oss! Herregud, 1-0 till Hammarby, blev 1-1 till Djurgården sen. Sen 2-1 blev det i halvtid. Och sen blev det 3-1 nu i början på andra halvlek. Och nu står det sig, och det är 89 fucking minuten nu. Vi kommer ta hem det här. Vi tar hem ännu ett fucking derby nu. Mot Djurgården, herre fucking gud vad nöjd jag är.
Jag vet att ni inte hör mig. Jag försöker skrika så mycket som jag kan. 3 minuters tilläggstid. Jag får gå hem nu. Nu när det är lite tystare. Fy fan alltså, det är så jävla bra. Åh herregud. Så jävla underbart. Herregud, vi är... Vad är det? Och nu... Hammarby står! Herregud, Hammarby står! Och det är vår fristad. Han sätter pippan i munnen. Ja då! Vi vann! Vi vann! Så jävla underbart! Olé, olé! Olé, och hoppa om du älskar Hammarby! Åh herregud! Fy fan! Så jävla enkelt! Så fucking enkelt! Alex ska ge en sång. Det gör det. Okej. 1-0 till oss. Vart det första halvlek efter 10 minuter. Sen kom Djurgården tillbaka. Hade skitbra tryck på oss. Jag trodde inte att vi skulle komma tillbaka. Det var 2-1. 2-1 var det. Sen i fucking andra halvlek. Då gjorde vi 3-1. Och... Okej. Och Djurgården sa att de skulle ta oss. Men de räknar inte med att det är vi som är Hammarby. Fucking tack för mig!